De Buda. Whoa, draw for this damage. Oh shit, pick up any they didn't count for me. Jag vet, jag drar typ inget på henne. Alltså du måste... Åh, så du är fucking legend. Ah, du där. Easy! Hey, go, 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 Här, här, här. Han kommer ha 54 på 20 minuter. Hej, Berbe. Du har Ber, du har han. Vet ni, vet vem det är? Vem är det? Vad är det talking about? Wait, what? Doran, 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 easy. Han flashat, han har flashat, han har flashat, han har flashat. Han har flashat. Oh, du flashat tre auto-attack. Nej, vad gör du? Oh my. Ow. Thanks for watching, guys.